du anar inte. Alltså, folk är knäppa. Så är det bara. Jag förstår att det kan bli så, liksom, just med hur inställsam man kan vara mot någon som har framgång eller liknande. Liksom, men att skillnaden kan vara så stor på vissa, hur man behandlar människor ut efter ett resultat på hur man åker på två plankor. Liksom. Det är så jävla konstigt. Liksom. Men motgångarna hade jag väl inte direkt räknat med. Det blev väldigt mycket mer och väldigt djupa motgångar och det hade jag absolut inte räknat med. Alltså jag är ju ganska riskbenägen, alltså jag gillar ju ändå att ta risk, jag gillar att vinna stort. Det är bara så man är som person, tror jag. Vissa vill ha kanske lite mer trygghet, men jag trivs ändå med risk att våga chansa och vinna mycket. Efter skadan så blev det väldigt mycket mer ett jobb, liksom. Det var för att betala räkningen, liksom. Och då försvann ju hela den här, liksom. Det roliga försvann. Men kanske glädjen i det? Glädjen. Från att vara helt okänd i media till att liksom vara, det de sa, den nya Stenmark. Mitt namn är Samuel Attevall och jag lyder starkt efter citatet "You are the average of the five people you spend the most time with." Det vill säga, de människor som du har i din omgivning är även så att du blir lik. I tidningar, reportage och sociala medier är det idag väldigt lätt att måla upp en bild av framgången. Men vi vill gräva djupare. Vad ligger bakom denna framgång? Hur mycket hårt arbete har egentligen krävts? Hur har motgångarna tacklats? Och vad har gjort dem till personerna de är idag? Idag så sätter vi oss ner med alpinlegendaren Jens Byggmark. Han slog igenom i tidig ålder och sågs som vår tids Ingmar Stenmark. Men efter många tuffa motgångar valde han att lägga pjäxorna på hyllan och gick över till pappatofflorna. Hur går man från en elitidrottskarriär till ett vanligt svenssonliv? Så förbered dig på otroligt värde, spetsa örona, så gräver vi under ytan i Jens Byggmarks liv. Yes, idag sitter vi här med Jens Byggmark. Vi har ett otroligt spännande samtal framför oss där vi kommer täcka i princip hela din resa. Dyka lite djupare i några spännande saker som har hänt längs vägen och se vem Jens faktiskt är idag. Så sjukt kul att ha det här. Ja, det är väldigt kul att vara med. Det här blir spännande. Häng med nu. Häng med. Och jag skulle vilja säga sjukt kul att vara här, skulle vi inte riktigt säga. Men sjukt kul att vara, att jag har med i det här formatet. Jag menar, vi är ju ändå hemma hos dig. Så att jag får väl ändå säga tack för att jag fick komma hit och tack för att du vill ställa upp för det här. Och hur vi brukar dra igång det här då? Det är bara att spola tillbaka tiden till där allting startade. Och från den informationen jag har fått så är du inte direkt uppväxt i Stockholm. Nej. Utan det är en bit utanför. Berätta lite mer. Ja, det är 95 mil härifrån. Så det är en bra bit bort. Det är uppe i Tärnaby. Och det är en riktig sån här skidåkarby. Vi har mest segrar i hela världen vad det kommer till by. Liksom, och även distrikt. Liksom. Så Tärnaby är ju verkligen... Det är där man ska åka skidor, tydligen. Både Ingmar Stenmark, Anna Persson och ett gäng till då. Det låter som en riktig succéby i sådana fall, ifall man vill hålla på med skidor. Så att... Ja, det där är ju faktiskt jäkligt spännande. Hur kommer det sig att en by, det bor inte särskilt många där, det bor 600 personer nu. Jag tror det är lite färre. Jag tror det är lite utflyttning faktiskt. Men att en så pass liten by kan få fram så många stora stjärnor i en så pass stor sport som alpint är, det är ju någonting konstigt. Och jag tror man får dyka lite i det här med psykologiskt, vad är det som händer? Liksom. Du har lite det jag tänkte fråga kring, för tror att du blev påverkad av den omgivningen, av att växa upp i en sån alpinby och även fick in det på spåret kring just alpint? Extremt mycket, skulle jag säga. Det är ju vad man ser att det är möjligt. Liksom. För mig att växa upp då i Tärnaby, det är att man inte... Man ska till världsgruppen, det är inget konstigt. Han som bor där borta, han har ju lyckats med det. Han som växte upp där, han vann 86 stycken världscupsegrar. Så det blev så här en självklarhet när man bodde där. Och det var mer när man växte upp och blev kanske upp mot liksom 17-18. Bara shit, det är ju faktiskt rätt svårt att bli bäst i världen. Men fram till den åldern, då var det liksom inget andas. Man andas idrott där uppe. Och framförallt alpint hela tiden. Var det endast alpint du sysslar med då, eller fanns det andra influenser av idrott också? Alltså vi är ju en riktig, min familj är en riktig idrottsfamilj och sådär. Min pappa höll på med alla idrotter och morsan åkte skidor och liknande. Och jag höll på med längdåkning
Försökte spela fotboll men det finns inget fotbollslag där. Försökte spela hockey men det finns en rink och jag växte upp bredvid den men det fanns inget hockeylag. Och jag sa alltid när jag var liten att jag hellre ville spela hockey. Liksom. Det var det jag tyckte var riktigt kul. Liksom. Kunde stå där uppe på hockeyplanen flera timmar. Liksom. Men eftersom det var så stark tradition i byn med alpint så blev det ju det. Och det var där alla mina vänner var. Liksom. Så ja, men mycket idrott. Omgivningen influerar ju något enormt och jag menar, är man uppvuxen i en by då med dessa stjärnor runt omkring sig så förstår jag att man hamnar in på det spåret, ja, för man tycker det är kul också. När kände du att det gick lite över från att vara en hobby, som jag antar att det var till en början, till att bli mer på det spåret att okej, okay, nej men jag ska bli bäst i världen? Tyvärr så var det bäst i världen direkt. Mm. Jag vet inte, det var nog min pappa som fick in mig på det spåret, att ska man satsa så satsar man. Då får man faktiskt göra lite avkall på annat. Men det blev väldigt tydligt när man väl kommer upp i liksom, när alla polarna börjar sluta liksom. Då känner man att det börjar bli på allvar. Okej, nu ska jag verkligen satsa på det här. Och speciellt då när man valde skola. Ska jag gå ett vanligt gymnasium eller ska jag söka då till Tärnaby skidhem som jag gick på? Då blev det väl det här definitiva liksom, att också att man hade kommit upp i ålder och verkligen fattat vad det innebar liksom, att ta vidare en sats. Så det blev nästan som en självklarhet att okej, okay, det här är min väg att gå. Det här kommer jag offra andra saker i min omgivning för att verkligen bli bäst på också. Mm. I redan tidig ålder. Det var tidig ålder. Men då hade du ändå, vad ska jag säga, om familjen ändå var väldigt stöttande och pushande i det spåret också. Eftersom ni växte upp på en sådan plats. Så där fanns det inget tvek eller tvivel på att det var rätt väg att gå? Nej, aldrig. Alltså det var 100% satsning hela tiden. Jag hade en period när jag var kanske 12 och hade lite växtvärk. Jag hade väldigt mycket problem med en fot. Det var väl enda gången jag kan tänka att jag så här, är det här värt det? Är det värt att åka runt och ha ont hela tiden? Sen försvann den växtvärken och då fanns de tankarna aldrig kvar heller. Du är med. Och det var ändå ganska tidigt där du gjorde debut i landslaget också. Redan vid 16 års ålder? Ja. Hur är det att debutera, eller kände du att det var en självklarhet också, att det här är liksom det som jag ska göra, det här är det som jag har drömt om, eller var det en chock att det var så tidigt? Och... Nej, grejen var att jag var lite förbannad, för jag tyckte att jag skulle in ett år tidigare. Ett år tidigare? Ja, så jag tyckte att jag förtjänade lite tidigare, men jag var ganska sen in i puberteten och sådär, så jag var rätt kortvuxen länge liksom. Så det var väl därför jag kanske inte plockades upp tidigare, men när jag väl plockades upp i landslaget så då var det så självklart som ingenting. Liksom. Då åkte jag ju jämt med dem som var 2-3 år äldre, liksom. Så det var givet. Så det var ingenting jag blev chockad över eller något sånt. Och då var det en väldigt intensiv karriär där i början. Hur är det att som ändå 16-åring, men ens hjärna är inte fullt utvecklad, det händer en otroligt mycket saker i kroppen också. Och hur är det att gå in i en sån intensiv karriär på en gång i den åldern? Jag tror man blir väldigt väl omhändertagen ändå. Av både landslag och jag hade mina föräldrar liksom som stöttade mig väldigt mycket. Så jag tyckte man kunde bearbeta allting väldigt mycket. Det största var väl egentligen att faktiskt åka ut i Europa och tävla liksom. Just den här grejen och åka ifrån sin trygghet på något vis. Men samtidigt så var det så sjukt spännande alltihop. Framförallt att börja tävla mot liksom andra nationer och sådär. Så, jag skulle säga att det var bara kul alltihop att komma in i det och vara i hetluften direkt. Liksom. Jag kan förstå ändå om det har varit en spår som man vill gå och drömt om det hela uppväxten också och sen står där, då är man ganska glad kan jag tänka mig. Så är det ju. Samtidigt som det kanske började byggas upp mer liksom, att det skulle vara så prestationsbaserat. Du började ställas mot hårdare konkurrens, du hade lite mer krav på dig från så här, du vill inte åka ur landslaget så du behöver verkligen göra bra resultat. För att åka nästa internationella FIS-tävling så behöver du göra de här resultaten. Det hade man ju inte riktigt haft tidigare, så det var ju en annan typ så här, av prestationsångest som började komma in. Liksom. Men å andra sidan så mådde jag väldigt bra av det, när det väl gick bra. Det brukar ju vara så. Man har ju aldrig hört någon det går väldigt bra för i typ affärslivet gå in i väggen. Liksom. Det är oftast när det går åt helsike som går in i väggen. Så, ja.
Och tar vi det, liksom, jag menar, många ser på en elitidrott och ligga på den nivå som du gjorde som ett fantastiskt, ja, men, drömliv. Men det många inte ser är också baksidan bakom det. Jag menar, det är ett otroligt hårt arbete för att ta sig till den nivån och sen hålla uppe i den prestationen som du gjorde. Och speciellt om man är i den åldern, ute i Europa, lämnar ens comfort zone. Kände du där att det började bli lite mer, ja, men, som ett yrke jämfört med en hobby och en sport? Eller hur var känslorna i den övergången? Helt ärligt så skulle jag inte säga att det kändes inte som ett yrke förrän jag var kanske 27-28 år. Okay. Innan det då var det bara liksom mitt kall i livet. Mm. Typ. Det var det här jag skulle hålla på med. Så jag såg det aldrig som något yrke. Jag började tjäna ganska mycket pengar redan när jag var 20-21 där på skidåkningen. Och även då kände jag inte att det var ett yrke. Det kändes som nästan löjligt att man skulle få betalt för att göra någonting som man tyckte var så kul och brann för. Så det var mer, jag kanske känner igen mig lite i den situationen också, att det blir, även om du jobbar stenhårt så har du ändå drömt om den situationen och du har gjort allting för att komma dit, så det blir mer fortfarande som att du lever ditt liv istället för att du jobbar. Lite så är det. Då är jag med. Och när jag sa ändå att det var en intensiv karriär, för det får man väl ändå säga att det var där i början. Det dröjde inte många år innan du började komma in lite världsmästerskapstitlar i historien. Nej, precis. Berätta lite mer om det. Ja, men det gick ju som sagt, det gick väldigt snabbt. Jag drog min första världscuptävling typ 2005 och då fick jag åka två tävlingar. 2006 fick jag åka en tävling och så 2007 då hade jag varit trea i totalkuppen i Europa, Europacupen. Och då får man automatiskt en plats in i världscupen och då fick jag verkligen börja liksom och köra världscupen hel säsong. Och jag började i första tävlingen med att bli sjua tror jag. I finska Levi. Och redan där kände man så här, wow, det är möjligt, jag kan vara där uppe och köra. Liksom. Och hela den säsongen var ju helt otrolig. Liksom. Radade upp topp 10 efter varann och så sen kom den här, liksom min bästa helg i livet, Kitzbühelhelgen, som jag lyckades då smeta hem två stycken världscup efter den. Och där ändrades väl mitt liv helt. Liksom. Från att vara helt okänd i media till att liksom vara det de sa, den nya Stenmark liksom. Och man blev verkligen inte förföljd ska jag inte säga, men man blev pinpointad av reportrar, man blev upppassad hela tiden. Det var en ny situation som jag inte var beredd på. Man hade kunnat tänka sig in i hur det skulle kännas, men inte hur det faktiskt kändes när man väl var där. Det var mycket mer obehagligt än vad jag trodde. För i huvudet hade jag spelat upp det här att fan vad nice att stå där på höga kullen och alla tittar på en och allting är toppen. Liksom. Men när man väl var där så kändes det mer liksom, olustigt. Liksom. Och jag gjorde en ganska rolig presskonferens och den förklarar lite kanske hur jag kände då. Kitzbühelhelgen var, jag tror det var 3 veckor innan hemma-VM i Åre som hade varit så sjukt hypad. Anja var jättestor. Vi var 3 stycken herrar som hade vunnit världscup det året. Och jag får komma till hemma VM 21 år och vara stor favorit för liksom, det stora eventet, herrarnas slalom. Och när jag kommer in på... Jag hade fortfarande inte riktigt greppa om hur stor bedrift jag hade gjort i Kitzbühel. Så när jag kommer dit och inbjuden på presskonferensen för att snacka lite, då står 150 reportrar där. Och det är liksom, alltså, det känns ju som hela världen liksom, ska titta på det nu. Och då, jag blev inte direkt nervös, för jag var ganska kaxig i allting, men jag hade ju ingenting spännande. Jag var ju inte en spännande person, tyckte jag. Så det blev ju att jag inte ljög mig igenom hela presskonferensen, men jag skämtade ju bort hela presskonferensen. Så det var lite så jag hanterade det då. Och så här, i efterhand så kanske jag skulle ha blivit mer mediatränad, mer liksom förberedd för den situationen. För det blir man inte. Och det blir fortfarande väldigt få i svensk idrott blir inskolade i det. Och det var kanske någonting som störde mig, för sen körde jag ut VM och jag var i mitt livs bästa form. Så jag hade ju kunnat smeta hem det liksom. Men jag tror bara hela pressen blev för stor på. Så du satte sig i en position väldigt fort som förändrades väldigt fort också till att bli
mer press, mer ögon på dig. Precis. Och med en jämförelse med Ingvar Stenmark, då får folk upp ögonen, speciellt i Sverige. Så är det ju. Så att, hur hanterade du den situationen mer än att skämta bort presskonferenser? Kände du att du satt i en position som du aldrig varit i förut och du vet inte hur du ska hantera den? Var det en stress och du skämtade bort den, eller liksom, vad var inre känslan i dig? Jag skulle säga att det bara var den här inre stressen som började byggas. Men på något sätt så här, som idrottare blir man väldigt bra på att ljuga för sig själv. Som slalomåkare så har man väldigt mycket besvikelser i sitt liv, eftersom jag åkte typ 120 världscuper och jag vann 2 stycken på pallen på 10 gånger. Så det är väldigt mycket besvikelse under hela perioden. Och även den tidpunkten när jag var 21 så hade jag varit med om väldigt mycket besvikelse. Så man har ju lärt sig att ljuga väldigt mycket för sig själv. Och det gjorde man i en sån situation heller. På den tiden skulle någon ha frågat mig, bara, tycker du att den frågan fick jag också? Känner du press av den media liksom, som samlas kring dig nu? Då hade jag sagt aldrig i livet, liksom, typ garvat bort det. Liksom. Men det är klart som tusan liksom, att man, när man satt i liften upp liksom, och skulle köra VM och man visste att man var stor favorit. Liksom. Det är klart att det blev på något sätt för mycket att hantera. Allting hade hänt under några veckor. Liksom. Så det, självklart så blev det en negativ grej av det. Och vad skulle du säga skillnaden gentemot en sån press? Ja, till skillnad mot att, jag menar, du utvecklar alltid i avancerade klasser och liknande. Där står det också en situation som du aldrig varit i förut i sån ung ålder. Hur skulle du jämföra den pressen när du står själv i startlinjen gentemot en press utomstående? Ja, precis. Ja, men det är just den där skillnaden. Liksom, man har ju, jag tror alla har det, så det är inget specifikt för mig, men man bygger upp en otrolig inre press på sig själv, liksom, vad man ska lyckas med och allting. Och den kan vara väldigt bra, för det är en katalysator, det är en drivkraft framåt. Men den yttre pressen, den är ju svårare liksom, att hantera och kontrollera. Det är väl det som är lite stökigt. Om du hade spolat tillbaka till de åren och pratat med Jens idag som satt i en liknande situation, vad hade du sagt till Jens? Slappna av lite mer. Alltså, ta det inte seriöst. Nu fattar jag ju mer att allting är ett spel. Alltså, hela den här mediecirkusen är ju bara ett spel. Och alla journalister, de är inte så intresserade som man trodde att de var då. Liksom. Det är bara att det är affärer för dem. De ska få fram någonting matnyttigt av dig. Så jag vet inte vad jag hade sagt till mig själv när jag var 21. Men det är väl typ mer bara slappna av. Liksom. Njut av på något vis. Försök att njuta av det istället. För det är ju en rätt ball grej ändå. Liksom. Såklart. Det är inte... Men det jag hade sett framför mig också, att det skulle vara en ball grej. Mm. Och jag tyckte säkert att det var lite ball. Men inte just att den här pressen kom. Den här olustighetskänslan. Det kan ju bli väldigt mycket för en sån ung person. Och speciellt om man inte är medietränad och helt plötsligt har 150 journalister framför sig. Det är ju en situation som inte många får framför sig på det sättet. Och man vill ändå säga att du var en väldigt ung och driven kille i de åldrarna och lyckades även väldigt bra. Och spolar vi fram åren lite där så börjar vi ändå se de första motgångarna i karriären också. Berätta lite mer om det. Ja, jag har ju haft en sjuk berg- och dalbana och jag tycker mig själv att jag var bättre än bara mina resultat speglar, får man säga så. Det var absolut lite vad jag tyckte. Det som hände för mig var, och man ska inte hålla på att bortförklara sådär, men man kan förklara lite vad som hände. 2007 var då jag slog igenom. Och 2008, då skedde det en regeländring. Så skidorna blev helt annorlunda. Bindningarna ändrade de höjden på och så pjäxorna ändrade de höjden på. Så det blev en så här jätteskillnad. De kortade även av avståndet mellan käpparna från ungefär 13 till 15, eller från 13 till 15 meter till 8-9 meter. Så det var så här, det är en helt annan sport som jag gick in i nästa säsong. Och jag hade kommit upp med svenska landslaget hade kommit upp med en helt ny teknik som passade jättebra för de här 13 till 15 meterna och gamla skidorna och allting. Och 2008 kunde vi inte åka så längre. Så då var det egentligen bara kasta de här 2 åren av utveckling av teknik och setup som vi hade då på skidorna och gå tillbaks. Men jag vägrade det. Jag hade ju vunnit världscup liksom på att åka på det här viset som jag hade kommit fram till. Så jag ville bara fortsätta att köra så. Men det gick ju inte. Så 2009 var rankad 156. Så jag var ju rankad etta ett tag 2007. Blev trea i kuppen
Och så sen 2 år senare är rankad 156a. Från nästa Ingmar Stenmark till vadå? Liksom. Det var en jäkla sjuk grej också. Och få ta hand om media, liksom. För jag åkte tillbaka och åkte Europacup där ett tag också. Och då blev det ju också ett mediedrev liksom, på en vanlig Europacup. Liksom. Det var inte så mycket media, så det tv-sänds inte ens. Och så kommer jag där som har vunnit världscup och ska åka Europacup. Allting blev så här skevt och jag behöver sitta och bortförklara mig lite vad som har hänt. Liksom. Jag visste inte ens vad som hade hänt på den tiden. Oavsett så gjorde jag en jäkla rokad med allting. Jag bytte skidmärke, bytte pjäxor, bytte liksom... tränare i samma veva, inte för att det var fel på tränarna, men allting blev liksom en total förändring. 2009 började jag resa mig lite grann, så jag tog mig in tillbaks till världsgruppen, tillbaks till topp 30. 2010 några steg till, jag var uppe topp 5 några gånger, rankad topp 15 igen. 2011 så blev jag tvåa på VM, då hade jag riktigt kommit tillbaks. 2012 var jag uppe där topp 5 hela tiden, inne topp 7 på startlistan, verkligen så här, håller på och pikar uppåt igen. Och 2013 drar jag korsbandet, så då var det liksom min andra stora motgång i karriären, och den var jäkligt tuff, för det var en sån här klantig grej bara, som jag åkte ett friåk liksom. Och så drar man ett korsband och det var precis innan OS i Sochi. Så jag visste att ja, där rök Sochi liksom. Och efter det skulle jag säga att jag la av 2017, men efter det tappade jag motivationen helt. Jag tog en pallplats efter det, men efter det så känns det som att min karriär var över. Liksom. Jag tappade allt, motivationen. Liksom. Jag tyckte inte det var kul med något. Så att det är ändå en, som du säger, en väldans på dalbana. Jag menar, som du sa, först och främst från etta till 156. Vad händer i ens huvud när man själv har en omgivning som har en förväntning på en? Men medan liksom, resultaten speglar en annan siffra. Det värsta var att jag själv inte fattade vad det var som hade hänt. Jag var ju bäst i världen. Liksom. Mm. Och helt plötsligt så kunde jag inte ta mig ner i en bana. Jag var inte topp 100 i världen. Vad är det som har hänt? Jag har inte gjort något speciellt. Det är ingenting som så här stort som hänt. Jag fattade inte. Liksom. Och så skulle jag försöka förklara det i liksom media utåt. Så det blev ju bara till sist att man stod och skyllde på olika saker. Eller från början var det mer bara så här att men jag får inte till det just nu. Liksom. Jag jobbar på det. Men vad ska man säga? Det var så sjukt märklig situation. Och behöva liksom förklara. Så varför ska jag behöva förklara? Exakt. Jäkla konstigt. Ja, en skruvad situation att hamna i. Men jag tyckte det var coolt att jag lyckades resa mig från det. Från definitivt. Att vara rätt nedslagen. Liksom. Både psykiskt och... Så här, du märker ju väldigt mycket runt omkring dig. När du är 21 år, du vinner världscup. Det är väldigt många som kommer och dunkar din rygg och är bästa polare. Liksom. När du är 156a och har kanske fyllt av 23 år. Och... var en one-hit wonder. Det är inte så många som kommer och dunkar i ryggen och tycker att det är ball. Liksom. Det var lite det jag tänkte gå in på faktiskt. För att ser man en sån karriär, jag menar, som går upp och ner. För hur reagerar omgivningen om vi inte ser till reportage och reportrar runt om, men mer kring just dig och din omgivning som du haft med dig längs hela resan? Ja, men precis. Är det mycket liksom som kommer och går när det går en karriär som på det sättet? Alltså, du anar inte. Alltså, folk är knäppa. Så är det bara. Jag förstår att det kan bli så, liksom, just med hur inställsam man kan vara mot någon som har framgång eller liknande. Liksom. Men att skillnaden kan vara så stor på vissa, hur man behandlar människor utefter ett resultat på hur man åker på två plankor. Liksom. Det är så jävla konstigt. Liksom. Men jag tycker jag har blivit ganska bra under den här perioden, liksom, och lära känna människor. Liksom, och se vad människor är för virke. Liksom. Det tycker jag har fått med mig bra från min karriär. I alla fall. Det kan ju hjälpa en i resten av livet. Det är inte över snart. Jag tror det, men man blir förvånad hela tiden. Jag kan tänka mig det. Och speciellt när det är under så snabba år också. Jag menar, när man gör en sån karriär så blir du väldigt isolerad för dig själv. Och då kanske man inte har den tiden för vänner och omgivning. Nej, precis. Men när det går bra så finns det fortfarande där. Exakt.
Och blir det en sån snabb ändring då från 1 till 156 och sen så brugga upp igen. Var det till och med så att det var personer som fanns med vid liksom etta platsen ner, eller som inte fanns med ner under 156 men kom tillbaka i andra loopen? Jättemånga. Mer det än de som faktiskt var kvar. Alltså det var självklart alla mina nära vänner från förr liksom, och mina föräldrar var ju kvar hela vägen och stöttade och trodde på mig och hela köret liksom. Och det var väldigt många tränare som var precis som du sa. Det är ju också helt sjukt liksom. De var ju för fan betalt att hänga med mig nu. Men till och med där liksom så blev det en stor skillnad. Och jag tänker inte ska vara kvar i den här loopen för länge, men tittar man på när du var där nere ändå i första vevan, vad fick dig att vilja komma tillbaka? Vad fanns det inom dig som liksom talade för att jag ska upp igen? Ja, det var bara den här känslan av att jag tillhör ju där uppe. Jag ska vara uppe i bland världseliten. Liksom. Det är ju där jag ska vara. Jag ska inte vara här och köra Europacup nu, för det är inget roligt. Det är inte därför jag håller på och lägger ner de timmarna jag gör i gymmet och åker på alla träningar. Liksom. Så det var bara den här inre drivkraften som fanns där liksom, från när jag var liten. Liksom. Det var den som fanns kvar. Och det är så här med framgång. Man gör ju vad som krävs hela tiden. Så jag fick ju rannsaka mig själv där igen. Liksom, vad är det som krävs för att jag ska ta mig nu från 156 upp till toppen? Och så gjorde jag de grejerna. Det är så enkelt det är. Men man måste ju verkligen få ner det att vad är det som krävs? Och så gör jag. Det låter ju ofta simpelt. Men det enkla är ju, och det simpla är oftast det svåraste också. Därefter du har valt vad är det som krävs, exakt. Så behöver ju den här disciplinen komma in. Och det är den som är tuff då. Att man verkligen inte tappar fokus någonstans på vägen, utan att man faktiskt har disciplinen för att gå den plan som man har lagt. Så det simpla kanske är att lägga planen, men sen gäller det att göra jobbet också. Det är väldigt många som lägger planer. Det är väldigt få som har disciplin. Det är ju ett nyår om året, där sker det väl några planer. Fan, nu är man där också själv. Nästa år ska jag köra hårt med träning. Det blev inget. Men det är intressant. Och om vi tittar lite mer på den andra gången när korsbandet gick av. Ja. Och det är ju en väldigt stor skada ändå, får man säga, i en sån karriär. Och speciellt när du är på det planet som du är också. Vad var skillnaden från liksom viljan att ta sig upp därifrån gentemot första gången? Var det mer att nej, det går inte nu, det är för lång väg upp? Eller ja. Om du försöker liksom tänka lite, vad var det för skillnad som gjorde att du inte ville ta dig upp därifrån? Viljan fanns kvar. Men fokus hade bytts. Det var ju så här, fortfarande efter korsbandsskadan så tog jag min topp 15. Jag tog mig aldrig upp topp 7 liksom, som är då första startgrupp. Så det var ju ändå hyfsat bra. Liksom. Såklart. Men det som försvann, det var den här, om vi ska kalla det, vi kallar den inre drivkraften. Utan efter skadan så blev det väldigt mycket mer ett jobb. Liksom. Det var för att betala räkningarna i princip. Så kändes det som. Och då försvann ju hela den här liksom, vad ska man säga, det roliga försvann. Men kanske glädjen i det? Glädjen, alltså den försvann helt och man såg ingen, nej vi kallar det glädje, det är det som försvann. Så när det blev mer till ett måste, ett jobb som vi pratade om tidigare. Då försvann inre glädjen och då... Precis. Och det var väl kanske också att jag märkte att jag kommer inte kunna vara där uppe något mer. Jag vet inte om jag ska visa det. Jag har ett sjukt glapp i mitt knä. Ja, visa gärna. det var ju det också. Man åker runt och bara, nu ska jag tävla mot de bästa i världen. Liksom. Och så har man ett knä som glappar så här. Och det gjorde ont hela tiden. Liksom. Från operationen till liksom, ända till dagen la av. Så gjorde det ont varenda gång jag åkte då det blev lite större påfrestningar. Så det var ju det också. Så här, ska jag åka runt och ha ont nu igen? Då kommer den här, när jag hade växtvärk när jag var 12. Liksom. Till och med när jag var 12 tyckte jag inte var kul att åka runt och ha ont. Och det gör jag ju inte när jag är 29-30 heller. Liksom. Nej, och speciellt inte om, man skulle kunna säga att det är egentligen varför som försvann. Ja. Om jag har det rätt nu. Precis. Varför gör jag det här? Exakt. Jag menar, när du var 12 så fanns det fortfarande ett ganska stort varför. Exakt. Men när du kom upp i åldern och den ändå hade varit där på toppen, exakt. Så kanske varför började försvinna, helt enkelt. Då är jag med. Och det är det som är lite spännande med det också, Jens. För att du är ju inte gammal idag.
Nej. Utan du har ju ett fantastiskt liv framför dig att leva också. Och många ser oftast på en elitsatsad karriär som någonting som man gör intensivt och sen så är du klar resten av livet. Men jag kan tänka mig att det inte riktigt så det ser ut alla gånger. Nej, men det gör ju inte det, och det kommer inte göra det för folk framåt heller. Det är så här, inom alpint så ska du verkligen vinna väldigt mycket, väldigt, väldigt mycket för att kunna klara dig ekonomiskt framför allt. Liksom. Men även då kunna leva på det via så att sponsorpengar kanske lever kvar. Liksom. Man fattar ju att Ingmar Stenmark kan leva på det fortsatt. Liksom. Men det kunde inte jag. Jag hade inte vunnit tillräckligt mycket. Jag hade tjänat hyfsat med pengar och sådär, men jag visste ju någonstans hela tiden att jag skulle behöva göra någonting annat i livet. Så det var kanske det också som kom in i slutet, att jag började vara sugen på att göra någonting annat. Hitta en annan väg att gå helt enkelt. Sen var jag jäkligt trött på att resa också. Sjukt trött på att resa. Men det började komma tillbaks. Jag kan tänka mig att det blir lite fram och tillbaka i en sån karriär som du hade. Och om du då kommer till en sån stadie där du ändå inser att okej, okay, det är ett stort beslut. Alltså att ändå att stänga ner en karriär som ändå har varit fantastiskt lyckad. Även om du har varit nere liksom och jobbat upp igen, så har du ändå i det hela varit väldigt lyckad. Hur går tankarna ändå på liksom, vad ska man säga, tveksamheten i vad du ska göra? Var det ett helt klart beslut att nej, nu är det över? Eller var det ändå liksom ett vägskäl? Det blev jättetydligt. Det var mitt i en säsong faktiskt, så åkte jag en tävling i Adelboden. Och så kom jag ner, för det är ett av de brantaste slalomarna som vi har i världscupen. Kommer ner för branten och jag känner bara hur knät så här, det åker bara fram och tillbaks, fram och tillbaks. Så jag i princip svänger av. Och det är min sista världscup. Efter det åkte jag ner i liksom vårt hotell, ringer läkaren, bokar tid, så jag åker upp till Sofiahemmet här i Stockholm. Och så går vi in i en sån här undersökningsrum, och han känner på knät precis så där. Blapp, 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 blapp. Men han säger ändå att ja, men korsbandet är inte av igen. Nej, jag sa att det här är från operationen. Liksom. Det har varit glatt nu liksom, i 3 år. Och det kommer och går. Efter sommaren när jag har tränat väldigt mycket ben och sådär, liksom tränat upp min styrka, då är det tajtare. Liksom. Men efter jag har tävlat och kört mycket skidor, då är det slappt. Han bara, ja, men då gör vi så här. Jag tycker inte vi kör en ny operation, utan vi kör rehab i 6 månader. Och så ringde en annan duktig knäspecialist. Han sa att vi måste definitivt operera om knät. Och när han sa det, då bara allting rann av mig. Jag orkar inte. Jag vill inte göra det här längre. Varken rehab liksom i 6 månader. Och jag vill inte åka runt och ha ont längre. Liksom. Nej, jag skiter i det. Nu lägger jag ner. Då ringde min farsa och sa, nej, nu slutar jag. Han bara, bra beslut. Och då bara, åh, den här stenen liksom. Den här jobbiga apan som har varit på mitt rygg liksom, hoppade av. Så jäkla skönt. Alltså det är väl ett av de bättre besluten jag har gjort. Liksom. Att inte kriga på med någonting som jag inte tyckte var kul. För vad? Liksom? För att andra tyckte att ja, men du kan inte ge upp. Vadå ge upp? Men jag ger ju inte upp. Jag går ju vidare till någonting annat. Liksom. Nu vill jag inte vara kvar här. Nu går jag vidare till något annat. Och jag tror att det där kan vara en stor utmaning för många som verkligen jobbar på någonting väldigt länge. Känner att det här är mitt kall i livet, men man har ändå någonstans en plan att gå vidare, men man vet inte riktigt när. Nej. Och speciellt om man får som det en utomstående press och det är inte bara dina egna tankar som snurrar. Och jag tror att den historien kan inspirera många också, speciellt att du säger att det har varit ett av de bästa besluten du har fattat, för att tycker man inte någonting är kul, tappar man varfret och glädjen i det, så mår man inte bra heller om man pushar vidare för länge. Det var det jag kände, att jag inte skulle kunna ta mig upp i toppen igen när jag kände mig så omotiverad. Men det, ja. Vad gör man efter en sån elitkarriär då? Ja. Vad stod på agendan? Ja. Vad är världen att erbjuda nu? Ja, det är så sjukt. Alltså. Jag hade massor med planer liksom, på att dra igång olika bolag och allting. Och just när jag la av liksom, så kände jag en så här total eufori liksom, i 2 månader. Liksom. Pratade med alla. Liksom. Ska vi göra det här? Ska vi göra det här? Och så sen efter 2 månader, bara, fan, jag har inte hittat någonting jag riktigt vill göra. Liksom. Alla de här grejerna jag hade tänkt på under karriären som jag inte hade verkligen undersökt bra. Liksom, för jag hade inte haft tid.
det var inga bra affärsidéer eller liknande. Det blev inte av på ett eller annat vis liksom. Plus att jag hade precis blivit pappa till två när jag la av. Så man hade ju inte riktigt den här tiden på att satsa. Då kom ju den prestationsångesten tillbaks. Att fan ska jag göra med livet nu då? Liksom. Men jag tycker jag har krigat på bra från det. Liksom. Det tog väldigt länge innan jag faktiskt hittade. Jag hittade väl lite mellansteg hela tiden. Gjorde lite reklamjobb och lite små grejer till som tätt. Men nu tycker jag verkligen att jag har hittat någonting som jag brinner för och tycker är jäkligt kul. Jag utvecklas otroligt mycket och nu är jag tillbaka liksom så att det känns som i min elitsatsning. Liksom, att jag vill bli bättre varenda gång jag sätter mig ner och jobbar till exempel. Sån grej. Och det är, jag menar, idrotten stärker ju ens mindset något enormt. Mm. Jag kan ju tänka mig att den karriären har legat till en väldigt bra bakgrund för det du vill göra i resterande av livet också. Jag tror det. Och jag vet inte vad det ska vara. Liksom, vad ska idrottskarriären ha gett mig mer än någon annan? Jag vet inte vad det är, men då kanske vi går tillbaka till det här att jag vet hur mycket timmar det ändå krävs för att bli riktigt duktig på någonting. Men jag tycker många, alltså vi, som man ser på bolaget jag jobbar med, alltså det är väldigt många som känns som elitidrottare fast de inte har en sån bakgrund heller. Liksom. Så de verkar fatta också att det är fan timmarna som måste ner. Liksom. Krävs pannben. Ja, men det krävs pannben. Liksom. Och det tycker jag är skithäftigt att se. Då ser man ju att det är väldigt många som kanske skulle kunna ha också lyckats med en idrottskarriär om miljön var rätt liksom, för dem. Mm. Och det som är lite intressant där, det är för att du släpps, det blir som att man, när du sa att du upplevde den här eurofin, liksom du hade två månader och bara sprang runt till allihopa, pitcha idéer, ville bara göra saker. Men det var så jag kände när jag gick ur gymnasiet och kände också att nu har jag hela världen framför mig, jag vill bara testa på allting. Testade du många saker direkt därefter också eller var det bara tankar? Jag menar, vad jag vet är att du har jobbat exempelvis tillsammans med min kamerakille Peter här, ja. Du har också gått och dragits med honom. Ja, men så är det. Han är och du har testat, ja, han är fantastisk. Ja. Och testa många saker däremellan. Ja. Tror du det var en nyckel till att liksom du fann det du arbetar med idag? Jag tror alla tillfälligheter har ju sådana saker. Alltså det handlar väl samma trial and error. Exakt. Hade jag inte testat de sakerna kanske inte hade hamnat där jag hamnade idag. Så det är så sjukt svårt att kunna veta vad man ska satsa på egentligen. Innan man väl har försökt så vet man ju ingenting. Så det är klart att jag drog igång lite bolag och sånt där som... Det är väl vissa som skulle kunna ha väldigt bra potential, men det var vissa nycklar som inte fanns liksom för att göra det just då. Men jag lärde mig väldigt mycket på vägen. Liksom. Så, ja. Men det är en ganska tydlig jämförelse med karriären också. Ja, visst. Men hade du 100 eller 107 starter och de på prispallen är väl likadant i bolag och entreprenörskap, vilket är, det säger en hel del om likheten. Precis. Mellan idrottsvärlden och entreprenörskap. Nu har jag 107 bolag. Exakt. Nu tre lyckades. Ja, precis. Ja, men det räcker ju. Har man tre lyckade bolag så då är det ju fine. Liksom. Det är klart. Det är klart. Ja. Så vem är Jens idag? Jag skulle säga Jens idag är framförallt en familjeman och en hårt arbetande som ser fram emot vad framtiden har att ge helt enkelt, ska jag säga. Jag tycker det är allting väldigt kul, jag jobbar sjukt mycket nu. Alltså det är så här, jag har mitt jobb med Sunroof, jag kör en YouTube-kanal, jag kör liksom influencer-grejen på Instagram och så två barn. Och fru, hon tar tid också. Så det är så här, jag har verkligen inte mycket fritid nu, men jag trivs så jäkla bra med det, för det är alltid någonting att göra. Jag hade ju något år därefter då jag hamnade i perioder liksom, där det gick månader utan att jag faktiskt hade någonting vettigt att göra liksom. Och det är det värsta jag varit med om. Så nu när jag är sysselsatt, jag har allting, det är så jäkla skönt. Det är så grymt liksom. Jag vet alltid, det är mitt schema är fullt. Det är så jävla skoj. Så du menar ändå på att den här rastlösheten som uppstod här i mellanstadiet mellan karriärens avbrott till dit du är idag har varit jobbig på så sätt? Ja. Och det kan man ändå förstå om du har fläktat runt i hela Europa, i hela världen var och annan vecka i en 10 plus år till att gå till att inte göra någonting. Nej, inte göra någonting. Så pilla naveln. Liksom. Naveln är så här stor nu. Vad gör jag nu? Det kan sättas på. Men om vi tittar på det du gör idag,
känner du då att du har fått tillbaka ditt varför och det är därför det är kul, eller känner du mer att, jag menar, du har ingen fritid, som du säger. Många ser att det är på fritiden man ska ha det roliga. Det är då man njuter av livet. Men du menar att du ändå njuter av livet trots att du inte har någon fritid idag, för att du är fullt aktiv i alla projekt som du tycker om. Nu kanske jag är lite taskig mot ungarna. Liksom. Jag har ju lite fritid med dem. Men, men den var inräknad där i bolagen. Det får jag ändå kalla min fritid. Så lite fritid har man ju. Men jag trivs väldigt bra nu med att ha liksom, och göra. Och jag ser glädjen i det liksom, hela tiden. Vad skulle du säga varför till att du gör det? Är det för att ha kul och ha något att göra? Det är det du drivs av? Jag tror det har det här syftet. Tidigare hade jag ett tydligt syfte. Jag var skidåkare. Liksom. Jag kunde identifiera mig med det. Men nu har jag ett syfte igen. Liksom, på att göra saker. På att, jag tror det är det jag trivs väldigt bra med. Just det här syftet. Det krävs. För att man ska orka lägga ner timmarna också. Så är det. Om vi ser till hela resan från start till där vi är idag. Om en person i ung och driven ålder, som Jens var när han var 21 år gammal, vad hade du sagt till den personen i den åldern? Inte om du bara tittar till dig själv, men om du ser till, jag menar, du har haft vänner och liknande i samma karriärer. Vad känner du är det viktigaste att tänka på i den åldern? Om man ändå är, säg, mellan 18-20 år gammal, ung och driven. Sjukt svår fråga. Såklart. Men jag skulle framförallt säga att inte att stressa. Eftersom jag kan tänka mig att många i den åldern hamnar i den situationen jag gjorde när jag var då 33-34 år. Eftersom man så här, oftast går man ut skolan och så ska du in i arbetslivet och du vet inte vad du ska göra. Liksom. Då skulle jag ändå ge tipset att ha ingen stress med det. Och utforska. Liksom. Utforska allting du tror du skulle vilja jobba med. Hoppa inte bara på liksom det första bästa, utan verkligen utforska, vad vill du göra, testa olika saker. Det gör ingenting om man hoppar på ett jobb, hoppar av ett jobb liksom. Det är så här, testa saker. Det var så här med min skidåkarkarriär. Jag har varit den som har testat mest material någonsin liksom. Testat olika stilar, testat liksom. Det är ju så man utvecklas liksom. Testa, kanske misslyckas 10 000 gånger liksom, men någon gång lyckas man ju till sist liksom. Såklart. Så det är väl det tipset jag skulle kunna ge liksom. Kör hårt, testa allting. Testa så mycket som möjligt, inte känna någon stress över det heller. Precis. Och när man säger, för att det är väldigt vanligt, jag säger själv att liksom, våga misslyckas, det kommer att misslyckas. Men om vi skulle försöka vara lite konkreta i det mindsetet, varför ska man våga misslyckas i sådana fall? Och hur ska man tänka kring när man misslyckas? Oh, du pratar ju med en kille som har misslyckats mycket, du, som vi pratade om tidigare. Att man, det är ju inget farligt, liksom. Man kommer över och man blir väldigt bra på att ljuga för sig själv. Man tar de här misslyckandena och så skruvar man på dem och tar man ut de här bitarna som har varit bäst. Liksom, vad gjorde jag bra i mitt misslyckande? Vad gjorde jag liksom dåligt som gjorde att jag faktiskt misslyckades i det? Det är där du lär dig. Liksom. Att du kan analysera vad du har gjort liksom, hela vägen. Det är väl det man ska bli sig med. Och en intressant frågeställning som jag kom att tänka på här mot slutet också är, när du fann dig i den positionen efter elitkarriären, jag menar, nu valde du att vara lite rastlös, tänka, testa olika saker. Fanns det någon tanke på att liksom gå tillbaka och studera och sen ta ett yrke, eller hur gick tanken där? Jo, det gjorde du faktiskt, för jag har ju faktiskt inte gått någon värre utbildning. Liksom. Jag har inte pluggat vidare direkt. Så den tanken fanns. Men jag hoppade hela tiden på nya saker, så att det blev så här, ja, men nu kan jag inte börja studera liksom. Och, så det blev bara att jag inte gjorde det. Jag skulle kunna tänka mig att börja nu igen liksom, om det fanns tid till det, så ja, men jag skulle faktiskt kunna hoppa på och plugga upp någonting liksom. Det skulle jag kunna tänka mig. Men jag tror inte det kommer att bli. Jag tror faktiskt inte det. Vad jag hört på historien så lär det vara fullt upp ett tag till framöver. Det är ju det. Och det är ändå en ganska intressant frågeställning, för det är ju även någonting som tankarna går på människor som är i sån ung ålder och elitsatsar på en karriär. Hur mycket bör jag ha en plan B? Ja, men precis. Eller hur mycket kan jag satsa ifall någonting går snett? Vad känner du att en sån människa bör tänka på? Jag menar, du gick ju all in i det fallet, men det har ju gått bra ändå. Oftast måste man ju gå all in. Det är sällan du ser människor som har lyckats som inte har liksom lagt ner sin själ på det. Det är ju tyvärr så. Även liksom pizzabagaren på hörnet, så som den
som har drivit upp något stort techbolag liksom, har ju verkligen lagt ner banken på det. Liksom. Samma som alla idrottsmän också. Så det är det, man måste ju gå all in om du verkligen tror på det. Men sen kan man ju faktiskt också utforska väldigt mycket innan man faktiskt gör, liksom, innan man slänger alla pengar i en korg liksom, för att satsa på något bolag. Liksom. Så får man ju faktiskt lägga ner timmarna innan på att analysera allting. Liksom. Så är det ju. Det är det som kanske är lättare att gå till en idrottskarriär, för du går från ung ålder och har stöttning och backning av föräldrar. När du väl är 21 år och kanske då ska gå vidare i karriären och verkligen satsa då på kanske eget bolag eller någonting, så det är en jävligt stor satsning och du kastar ut väldigt vinstbevåg, så då ska du ha koll på läget ändå. Liksom. Men det är samma där. Risk reward. Har jag råd att förlora det här för att vinna det här? Klarar man det, då ska man ju köra. Och hur mycket vill man då? Det vet man ju inte. Förhoppningsvis ett väldigt bra liv. Det. Så som man vill det. Ja. Så är det. Det är jätteintressant att höra den här storyn, Jens. Och någonting som jag tycker verkligen att vi har förtydligat är att det är inte en dans på rosor. Nej. Utan det har varit en satans paradalbana. Och du rider i den än idag. Vilket är kul att du fortfarande känner att ja, jag vill framåt. Så är det väl. Jag tycker det är spännande med upp- och nedgångar. Det gör ju att man uppskattar uppgångarna väldigt mycket mer än om det bara hade gått upp hela vägen. Är det någonting som du känner, om vi tittar till början på karriären, som du inte hade förväntat dig att det, hur det skulle vara mer än den här mediepressen och liknande, men hade du förväntat dig så mycket motgångar och så mycket hårt jobb? Var du inställd på det? Eller var det någonting mer som kom som en chock? Okej, hårt jobb, det var jag inställd på att det skulle vara. Och jag tyckte det var kul. Innan alltså. Sen när man gjorde det hårda jobbet var det inte så jäkla kul. Men motgångarna hade jag väl inte direkt räknat med. Det blev väldigt mycket mer och väldigt djupa motgångar. Och det hade jag absolut inte räknat med. Jag hade inte räknat med att skada mig heller. För jag kände mig som en kille som jag skadade mig inte. Det hände inte mig. Och så hände det mig. Sånt är ju svårt att se. Men man kan aldrig förbereda sig för motgångar. Så är det. Man vet aldrig när det kommer. Hade man vetat att det kom en motgång så hade du parerat mot det och det hade inte blivit en motgång. Det där är intressant, för att jag menar, din svärfar är ju även en bekant till mig, Rickard. Mm. Och när vi började prata det här året så var allting tipptopp. Allting gick på ett rakt spår. Det är säkerligen som dina tränare och äldre personer sa i den dagen också, att vara förberedd på att det kommer, liksom, det kommer komma upp i resan. Min fru har ju berättat hur det var med Rickard när hon växte upp. Då var det att Rickard kunde komma, han kunde komma hem en dag och allting har varit så här grymt. Liksom. Han var som rikast på planeten, typ. Allting är toppen. Och så kunde han komma hem nästa dag och bara, nej, vi måste sälja allting. Nu går det ett helsike. Det är kört. Liksom. Och det är väl så det är. Liksom. Och frågan är varför man är i det. Alltså man älskar det när man är i det. Det är så jäkla kul. Alltså. Det är kul med adrenalinet. Alltså jag är ju en ganska riskbenägen. Mm. Alltså jag gillar ju ändå att ta risk. Jag gillar att vinna stort. Det är bara så man är som person, tror jag. Vissa vill ha kanske lite mer trygghet, men jag trivs ändå med risk att våga chansa och vinna mycket. Jag tror vi delar det. Det är så. Jag känner likadant när det blir långtråkigt. Det är inte det roligaste som händer i livet. Och då är du ganska duktig också på att se vad du behöver göra för att lyckas också. Det är då de här projekten kommer som du drog igång och som du ville göra. Ja. Som du kanske inte fått möjligheten till eller förut i och med karriären, men som du nu har tid att förverkliga. Jag tycker det har varit extremt roligt att snacka och lära känna dig bättre, Jens. Jag tror att vi har många innehållsrika vinklar som många kanske inte tänker på inför en elitkarriär. Och speciellt till de unga drivna där ute som kanske vill satsa på både sport eller entreprenörskap, hur det än, eller vad det än är. Så kan vägarna se ganska liknande ut, har vi fått ganska klart här idag. Och jag vill bara säga stort tack för att du ville ställa upp på den här intervjun. Stort tack för invasionen till hemmet och det har varit jättetrevligt att sätta sig ner och snacka. Ja, var det grymt. Tack för att jag fick vara med. Tack.